Jag tänkte ju börja här, även om Peter kommer prata mycket mer om det här, men jag måste ändå rama in det lite med framtidstron. Och den här undersökningen gjorde jag i september och förra året då. Tror att barnen i Sverige idag kommer att växa upp till ett bättre eller ett sämre samhälle idag? Och det är 28% som tror att det är bättre, 59% som är sämre. Så det är en klar majoritet som tror att våra barn kommer att ha ett sämre samhälle. Partipolitiskt, Moderaterna ligger ungefär som allmänheten. Socialdemokraterna är lite mer optimistiska, men inte ens de som idag sympatiserar med regeringen tror en klar majoritet att det kommer vara ett bättre samhälle. Utan där är lite 50-50, fler som inte vet. Sverigedemokraterna är ju helt uppenbart. Och grejen är ju där egentligen att för att förstå Sverigedemokraterna lite sidospår, så det är egentligen se det som nödbromspartiet. Alltså för där, nu går samhället helt fel. Någon måste dra i bromsen. Den här bromsen ska dras av Sverigedemokraterna. Det gäller inte alla Sverigedemokrater, men det hjälper att förstå lite drivkraften bakom. Och jag måste ju toucha det här då också. Det här kanske låter inte som förtroende, men det hänger faktiskt ihop. Jag kom på en stund att människor är inte dumma i huvudet. Men problemet är att allt fler tror att alla andra är det. Och det är ju här förtroendet kommer in. För om inte jag litar på min omgivning, det är då jag får problem. Och särskilt som oron för samhället ökar. Och jag måste ta den här också, även om det här är kanske stating the obvious. Men jag blir tvungen att göra sånt här ibland och ni kommer inte ens hålla med mig. Men för att bygga en bild av samhället så är det för det första vänner och bekanta. Det är vårt närområde. Det är det vi använder för att begripa vårt samhälle. Det är skola, jobbet och liknande. Men för att förstå världen så är det fortfarande den här gamla nyhetsmedia som faktiskt bygger bulken av bilden av samhället. Och så tänker ni, men Facebook och Google och Twitter. Ja, men de är ju egentligen bara transportörer. Sen algoritmerna tänker ni, ja, exakt. Men de kommer ju fortfarande att transportera nyheter. Det som har hänt nu är att det är svårare att se skillnad på de gamla nyhetsredaktionerna och de nya på seriösa och oseriösa. För ibland är det svårt att ens se skillnad till och med när du vet. Men man måste ändå förstå att nyheterna kommer via nyhetsproducenter. Förlåt, vår världsbild kommer från nyhetsproducenterna. Men för att bygga väljaropinion, det första är att du måste lita på partiföreträdarna. För gör du inte det, då spelar det egentligen ingen roll vad partierna säger. För du litar ju inte på dem. Sen när du börjar titta på, men det här verkar helt okej, nu kan jag börja se vad det är för politik. Då kan du börja fundera på om du håller med eller inte. Och sen kan du tänka dig att rösta på partiet. Så förtroendet för partiföreträdaren, för det är som det mellanmänskliga förtroendet, det är ju helt centralt i allt vi håller på med. Och hur byggs förtroendet för politik? Ja, det är väl lite sunt förnuft egentligen, men måluppfyllnad är väl en ganska viktig grej. Om jag har röstat på parti, Socialdemokraterna, om säger något ska göras, så är det bra att man ser att det görs. Ledarskap också. Vi röstar på någon för att vi faktiskt förväntar oss att den personen ska kunna ta hand om de här utmaningarna. För annars hade vi gjort det själva. Vårt jobb är ju egentligen bara att betala skatt och inte begå brott. Det är väl en bra idé också. Men att de tar ansvar för den rollen de faktiskt har fått. Löser problemen. Skapar trygghet. Visioner, det är inte riktigt lika viktigt, men jag har med den då för det låter bra. Ideologi likadant, för att egentligen skulle man kanske säga att ideologi är det viktigaste, men inte ett otryggt samhälle. Och i vilken omfattning känner du trygg med det politiska ledarskapet i Sverige idag? Bara 4% är mycket trygga. 28% är mycket otrygga. Så om vi då tar liksom ledarskapet, som jag tror är en av de viktigaste grejerna, så är det liksom, nej, men det ser inte så himla bra ut. Moderaterna, ja, de är ju mer pessimistiska än totalen. Socialdemokraterna är ganska trygga, men inte ens Socialdemokraterna har en majoritet med mycket trygga med politiska ledarskapet, och det borde de väl egentligen rimligtvis ha. Och Sverigedemokraterna, återigen, 73% mycket otrygga. Det här är inte bara, jag vet inte riktigt, utan det här går åt pipan. Vilka egenskaper är viktigast för dig vad gäller våra politiker? 11% svarar visioner, politiska visioner. Pålitlig ledare 34%, förvalta landet 38%. Det finns en viss överlappning i de här också. Att de kan hantera kriser som kan uppkomma i 13%. Det betyder egentligen inte att det kanske inte är väldigt viktigt, men det har också med förväntansbilden på politiken. Vad i politiken visar nu att de kan lösa kriser?
Vilka aktörer är det som egentligen gör det? Så att det här betyder ju inte att det här är facit, så här ska det vara, utan det är också hur man uppfattar politiken som sådant. Vad finns det i politikens agerande som faktiskt bygger förtroende? Nu är jag kanske lite taskig, men jag tror faktiskt inte det. Det är det som är det värsta. I dagliga kommunikationen från politiken är det ju snarare grälsjuka, konfliktsökande, ignorerar verkligheten, vilket så jag har touchat lite nu, selektivt minne. Och var ser vi att de inte bara är intresserade av makten? Egentligen har ju valrörelsen 2014 inte slutat än. Det är ju helt absurt egentligen. Men grejen är det att det inte bara är då den här medievärldsbilden byggs där det sker. Det är inte bara i debatterna, det är också i de egna kanalerna. Där de har full kontroll över sin egen kommunikation så använder man den till att förstärka den mediala konflikten som man kör på typ Aktuellts debatt eller liknande. Det blir ju jättekonstigt. Så man använder inte ens sin egen kommunikation med att faktiskt nyansera och tänka, men det var ett spel i tv, men nu, det var det här kampen handlar om. Utan där försöker man banka på fienden ännu mer. Jag måste ju toucha lite media också. Jag tror att traditionell media medvetet vinklar nyheter för att skapa den bild av samhället det föredrar. När det är från 2017, det kanske skulle se ännu värre ut nu. Men 54% av alliansväljarna som då hette, det känns som att jag kanske behöver uppdatera den här bilden. Men SD 81%. Och grejen är här att det här är inte att man ljuger. Det är att man skapar en bild av samhället som man själv föredrar utifrån en aktör media. Att man ser media som en aktör för att liksom bygga upp sin bild av samhället. För det är egentligen, det hänger ihop. För att media upplevs inte längre representera väljaren. Men däremot har de mer liknat en arena för att plocka fram politiken. Och när förtroende för politiken sjunker samtidigt som politiken, förtroende för massmedia sjunker, så hamnar här i en form av negativ spiral. Och vi som väljare står här utanför och undrar vad det är egentligen som händer. För du känner inte igen samhället när du tittar utifrån en medial representation, alltså utifrån hur det porträtteras i media. Och det har ju pratats om en hel del nu. Men du förstår heller inte politikens roll, varför de faktiskt inte tar sitt ansvar. För måluppfyllnaden och det som faktiskt bygger förtroende syns inte i det offentliga rummet. Så det hamnar väldigt snabbt i någonting där de båda drar ner varandra i träsket. För ingen egentligen förstår sin egen roll. Media förstår idag inte sin roll, att det är de som faktiskt bygger den världen vi lever i. Och försöka göra det på ett så bra sätt som gör det, bra journalistik. Och politiken är väldigt fixerad vid mediebilden. För du blir inte vald om du inte syns i media. Du har inte en chans. Bara det att media inte har förstått det. Men politiken har heller inte ofta glömt bort att man faktiskt också ska ha en måluppfyllnad. Målet är inte att bli vald. Det är steget för att sen kunna uppfylla dina politiska idéer. Nej, men det som ju faktiskt händer, ett exempel är ju faktiskt misstroendeförklaringen som är ett tydligt exempel. Där Moderaterna och Kristdemokraterna hotade med misstroendeförklaring. Men grejen var att det är ingen som egentligen förklarade. Tittar man på deras hemsidor fanns det ingen information om varför. Varför ska vi misstroendeförklara Eva Nordmark? Det fanns ingen utläggning om det. Det fanns lite information på Ulf Kristerssons Facebook-sida och Ebba Busch Thors Facebook-sida, men det var inte mycket. Och det som slog mig då att man glömde ju faktiskt bort väljarna. Väljarnas legitimitet att göra misstroendeförklaringen fanns liksom inte ens med i sinnevärlden, för man brydde sig inte om att tala om det. Pressträffen var för att informera media. Men inte att media skulle informera allmänheten, utan det var ju snarare en del av det partipolitiska spelet eller liksom det, kampen om makten, snarare än att man ska visa vilken legitimitet man har hos sina väljare. Och då går det väldigt fort svårt att bygga förtroende för att man faktiskt är intresserad av att lösa samhällsproblemen. Det blir ju nästintill omöjligt faktiskt. Ja, det får räcka där. Var det du, Peter? Nu kommer vi före i tiden. Nu håller vi på att arbeta oss tillbaka. Ja, ska jag lägga ut texten? Varmt tack för inbjudan. Vilken stämning vi har idag, va? Det är optimism och pessimism i Sverige. Men vi pratar ju rätt mycket. Det är ofrånkomligt att vi landar i den här frågan om
om pessimism. Är den över oss nu, den nya pessimismen? Det började pratas om det här ungefär runt 2015-2016, så började det noteras lite i oss, liksom den här chattrande klassen, att någonting hade hänt i stämningsläget. Så här såg det ut i Forskning och framsteg till exempel, som började uppmärksamma att det hade hänt någonting i mätserierna. Sen dess så har, det här var bara början, sen dess så har stämningsläget mörknat ytterligare. Pessimism, alltså vi är oroliga för oron. Pessimism har ett väldigt dåligt rykte, kan man ju säga. Alltså själva sinnelaget. Och det är ju därför att de här attityderna spelar roll, och tron på framsteg spelar roll. Det är, när man pratar liksom om västvärlden, västvärldens framgångssaga, så mycket handlar om en kulturförändring som ägde rum sig i slutet av 16, början av 1700-talet. Och en av de saker som hände då var att vi började tro på det eviga framsteget. Att vara optimist i den långa svepen, så är det inte alls givet att optimismen, tron på att kurvorna, liksom att vi är i en välståndstrappa, en civilisatorisk trappa som bara stiger uppåt, det är inte den självklara tanken, utan det här är en modern idé. Och när pessimismen börjar bry ut sig, så har vi också förstås den här tanken att det blir en allomfattande, så är det något mer grundläggande som att hotar oss, att det är en farlig tanke. Och jag kommer tillbaka till den. Är det här, alltså hur djup är den här pessimismen vi ser, och hur farlig är den? Kan pessimism mätas då? Kan vi fånga det här? Ja, när Forskning och framsteg började skriva de här artiklarna, så hade de sett någonting. Vi mäter det på demoskop förstås. Det finns massor av mätserier. Många andra har de också. En lång mätserie finns till exempel på MSB, Myndigheten för samhällsskydd och beredskap, som har följt det här under ett par decennier. Vi har följt det här sedan 2011, och då har vi en fråga där vi frågar om man tycker att utvecklingen i Sverige på reda taget går mest åt rätt håll eller mest åt fel håll. Och frågan här varje månad, man kan räkna ut ett balansmått, så man får liksom optimism minus pessimism, och se om vi är över eller under nollstrecket. Och så här såg ju trenden ut då, från då, när vi, i toppen här, så ser plusgraderna börjar i när Reinfeldt går in i sin andra mandatperiod, och sen är det en lång utförsbacke, och här börjar Forskning och framsteg skriva. Jag börjar skriva om det och så. Men som vi har pratat om tidigare här idag, alltså någonting, det har ju jäst ett tag innan vi får syn på grejer, och så har det ju varit med pessimismen också förstås. Det är en växande känsla hos allmänheten och att saker kanske inte funkar som de ska. Så även om inte beslutsfattare uppmärksammar det, så har nog allmänheten förnimt någonting. Vad hände sen dess? Vi hade av lite olika skäl, det var inte en uppgång i stämningsläget, men i dagsläget så ser det ut så här. Det här är den senaste noteringen. Jag fick nyligen byta skala på den här axeln. Den kurvan gick ur bild, så att säga. Lite obehagligt. Och ja, vad ska man säga om den här utvecklingen? Alltså mycket hur man bedömer samhällsutvecklingen, det handlar ju förstås om det egna laget som styr. Man blir betydligt bättre humör när det är regeringsinnehavet finns hos det parti man sympatiserar med förstås. Så i takt med att vi får regeringar som har ett svagare parlamentariskt underlag och svagare opinionsstöd, så kommer ju allmänheten så att säga naturligt också att bli mer pessimistisk. Men det här förklarar verkligen inte allt. Därför att i alla läger, oavsett om man är så att säga i stunden i den vinnande gruppen eller i oppositionsgruppen, så sjunker liksom hela klustren här, liksom går neråt. Sentimentet går successivt neråt. De ständigt deppiga Sverigedemokraterna är ännu deppigare idag än vad man har varit tidigare och så vidare. Allting rutschar neråt. Vad handlar det här om? En annan hypotes är förstås att det är pengar. Ekonomisk oro, det är en sån här, det som jag lyssnar på mina tidigare kollegor inom statsvetenskapen, så får man ofta höra, ja men det är mycket liksom här att det är oroliga tider, man oroas för man känner liksom att det finns en sån här oro för den ekonomiska utvecklingen. Ja, i varje fall inte nödvändigtvis den egna ekonomin, så mycket kan jag säga. Därför att vi frågar då vad man tror om den ekonomiska utvecklingen, både för egen del och för allmänhetens. Och om vi tittar samma typ av kurvor, är man optimist, är man pessimist? Och här ber vi allmänheten göra en ettårsprognos. Vi har samma typ av löpande serie som går över ett antal år här. Och ni ser, det händer inte speciellt mycket.
med förväntningarna på den egna ekonomin. Det är ganska flakt. Men om vi istället frågar om hur man tror att det ska gå för vanligt folk, då börjar det röra på sig. Och här ser vi då under, det här är under migrationskrisen när den tar fart. Där får vi liksom en grop och nu då nytt en tydlig nedåttrend. Och frågar vi sen, vad tror ni ska hända med Sveriges ekonomi? Då börjar det röra på sig. Och poängen, det här är en ledtråd tyvärr som pågår här, att pessimism, nu handlar det inte så mycket om pessimism kring just konkret ens eget liv, utan pessimism har ett samhällsperspektiv. Det är som en första takeaway här. En annan sak man ska fundera på här är det verkligen pessimism så här långt kommet liksom i diskussionen? Är det verkligen pessimism vi pratar om här? För nu frågar jag egentligen, tror jag att Sverige är på väg åt rätt håll, på väg åt fel håll? Hur tror du det kommer gå om ett år eller så? Men egentligen här, det är ju mer liksom någon slags trend, färdriktning, alltså derivatan. Men vad tror vi om destinationen? De långa skikten. Så vi kan försöka splitta upp den här frågeställningen i två. Dels det vi har pratat om hittills. Går utvecklingen i Sverige mest åt rätt håll eller mest åt fel håll? Men sen framåt då? Hur tror du Sverige kommer utvecklas om 10 år jämfört med idag? Mest åt rätt håll eller mest åt fel håll? Och vi kan ju korsa de här frågorna så får vi en klassisk fyrfältare. Här har vi då den första frågan där. Mest åt rätt håll, mest åt fel håll. Alltså riktningen idag. Men även om du tillhör den här gruppen som tycker att det går fel håll nu, så kan man ju tänka sig att det kan ju vända uppåt om vi bara får rätt styre. Med ett regeringsskifte så fixar vi det här. Så då är inställningen att det är illa, men vi kan bättre. Eller vi är bortom point of no return, som har nämnts hittills. Det här kommer sluta illa vad vi än gör. Det är som 10 år har gått mest åt fel håll, och det går mest åt fel håll nu. Det här är ju den djupa pessimismen. Och i motsatta läget här då, frid och fröjdarna. Det går åt rätt håll nu och om 10 år har vi nått högre trappsteg. Och sen har vi en helt kuriösa inställningen som är att just nu går allting rätt, men hjälp, vi kanske mister makten snart. Så att det, om det vill se illa så brakar allting och då kommer det börja gå åt fel håll. Hur fördelar sig folk i det här då? Jag gjorde lite intervjuer, jag har gjort 1000 intervjuer inför den här dragningen. Det här är intervjuer under den senaste veckan med allmänheten. Och jag får den här fördelningen. Vi har de här mest åt fel håll. Mest åt fel hållarna, det är alltså 7 av 10 idag. Som vi har sett redan tidigare också. Som tycker att utvecklingen på ett tag då går mest åt fel håll. Hur fördelar de som är de djupa pessimisterna och de som ändå har ett, liksom ett hopp här om att det kan vända uppåt? Ungefär två tredjedelar är då så att säga mer grava pessimister i den här gruppen. Ungefär då en dryg tredjedel som ser att det kan vända uppåt. Och sedan så har vi de som då är liksom mer ordentliga optimister här. Och det är 27%, så att lite mer var fjärde. Ja, vad ska man säga om de här? Föga förvånande så är det ju regeringskonstellationen, januaripartiets sympatisörer, det är de man hittar i synnerhet. S och MP-väljare är ju starkt överrepresenterade i den här gruppen. Men annars så finns det någonting som är lite intressant, och det är att när jag tittar på olika undergrupper, såväl vad gäller partisympati som ålder och kön, så är den här ordentliga pessimismen, det är den vanligaste inställningen i alla andra partigrupperingar, i alla åldersgrupper, båda könen. Visst, och det kanske inte förvånar, män är lite mer pessimistiska än vad kvinnor är. Yngre är mer optimistiska än vad de äldre är. Men fortfarande, den här djupa pessimismen nu, den är rätt stor. 36% av de som är under 30 tror alltså att utvecklingen har gått fel håll nu och om 10 år så är det ännu sämre än vad det är idag. Det är ju liksom rätt mörk bild för att växa upp som ung människa med den framtidstron. Vad är det man tror ska bli så dåligt och vad tror man kommer bli sämre? Jag har ställt lite en följdfråga om det. Man får välja max 3 alternativ av en liten palett av samhällsområden. Vad är det du tror kommer att ha blivit sämre om 10 år? Det är de saker vi pratar om idag. Det är det. Allmänheten tänker inte annorlunda än vad vi gör. De ser samma saker som vi ser. I topp, lagordning. Vi har nämnt sjukvården, integrationsfrågor
Och den lite nebulösa kategorin som jag av olika skäl ändå måste hålla fast vid med att vi har gamla formulär och så får saker hänga med. Sammanhållningen i samhället, alltså det vill säga klyftor. Det här är liksom det stora klustret av ämnen som oroar. Saker som inte oroar, men som kanske publikt upptar rätt mycket uppmärksamhet, är sådant som klimat och miljö, jämställdhet eller för den delen jobb och sysselsättning, som en gång i tiden var en väldigt stor fråga, men som inte är det idag. Och sedan då, varför tror man att de här sakerna kommer att gå neråt? Vem, så att säga, vem bär skulden? Vad är orsaken? Och även där skulle jag säga, allmänheten uppfattar saker och ting på samma sätt som vi gör här idag. Det allvarligaste problemet man ser idag är dåligt politiskt ledarskap. En fisk ruttnar från huvudet. Och det är det mönster man ser också i kulturhistoria och så. Stora uppgångsperioder, gott politiskt ledarskap, stor initiativkraft, nedgångsperioder, svagt politiskt ledarskap. Vi låter oss ledas av undermåliga ledare. Och sen så har vi då ett antal liksom mer ämnesområden eller källor till den här nedgången. Migrationen, som vi förstås har uppehållit oss vid i stor utsträckning idag, och det man kan beskriva som följder av den här migrationen, alltså mer konflikter och motsättningar i Sverige, bristande etik, normer och värderingar. Och det är Carl Hamilton påpekade ju tidigare här att de här problemen, det är redan första passet idag, att de här problemen vi diskuterar nu, det är saker som kommer utifrån. Förlåt mig, det är inte saker som kommer utifrån, det är saker som kommer uppifrån. Det är inte externa faktorer, utan man kan väldigt mycket av de problem vi står för kan man härleda faktiskt till politiska beslut som har fattats av ansvariga eller då, i varje fall med inflytelserika aktörer. Och det är ju den bilden som framkommer här också. Så åter då till den här pessimismen. Vad är slutsatsen av det här? Alltså, för det första, pessimismen nu, det gäller samhället. Det är inte någon slags pengar och prylar. Det är inte det här, alltså att det här hepp säger att tillväxten kommer att öka och att nästa års iPhone kommer att vara ännu bättre än årets iPhone. Det är inte det den här diskussionen gäller. Det är samhällets grundläggande funktionssätt. Och diskussionen här har ett ganska konkret inrikesperspektiv. Det är inte någon slags vi mister den västerländska geisten eller någonting sånt, utan det är en ganska specifik kritik som jag tolkar riktad mot undermåligt politiskt ledarskap idag. Tusen tack.